Hej allesammans! Jag hoppas att ni mår jättebra idag. Det är jag, tack. För vet ni vad? Hooked on You, min webbshop. Jag börjar sälja myskläder. Alltså, hallå, ni vet hur mycket jag älskar myskläder. Det är verkligen det bästa jag vet. Det är det som jag går runt i 99% av min vakna tid när jag går runt här hemma. Det är vad jag har på mig 100% av min sovande tid. Alltså, jag har alltid på mig myskläder. Och jag har så himla svårt att hitta mjukiskläder och pyjamaser som liksom är varma och som är söta och som har bra kvalitet och som är liksom till ett rimligt pris. Och nu så har vi på Hooked on You det, och jag är så himla glad och så himla stolt. Och hallå, kan vi bara sätta igång direkt? Titta på vad jag har på mig nu. Alltså, den här pyjamasen, eller mjukisdräkten, eller vad vi ska kalla det, är så söt. Den är så fin. Den är svart som ni ser, med neonrosa. Jag hoppas att det verkligen kommer fram i kameran hur rosa de här muddarna är. Runt händerna, runt halsen, runt midjan och runt fötterna så är det verkligen så här superrosa detaljer. Och på själva pyjamasen så är det det här ljusgrå och neonrosa mönstret som verkligen är så här juligt. Jag vet inte vad det här mönstret kallas, men det är superjuligt. Jag har det här setet i small. De säljs både med byxa och med tröja tillsammans. Jag har den i small som sagt. Och därför sitter den lite tajtare på min rumpa. Alltså, byxan är lite tajtare, men jag gillar det för att de här mjukiskläderna är så stretchiga och de är så mjuka. Så att även fast de liksom sitter lite tight, så är det inte som att det sitter åt överhuvudtaget. Och alltså, det här är typ det bästa jag vet. Den här är så fin och så himla mysig. Jag älskar den här så mycket. Och den kostar 349 kronor och säljs som sagt i ett set då, så att det är bara tröjan och byxan tillsammans. Nästa pyjamas, alltså, är så söt. Hallå, jag har ett soft spot in my heart för rosa. Och den här, titta på den här. Alltså, det säljs också i liksom tröja och byxa och är ljusrosa med vita snöflingor på och vita muddar, så att det är vitt här kring midjan och kring fötterna och kring händerna, eller ärmarna, ja, men ni förstår vad jag menar, att det är vitt, ljusrosa och vitt. Och på framsidan utav tröjan så står det Snow Way. Alltså, den är så söt. Det är lite skillnad på modellerna. Den här som jag har på mig, den svarta, här går, tröjan är liksom lite längre, så att den, man kan dra ner den till snippis som ni ser. Medan den här tröjan är lite kortare. Alltså, den slutar liksom där byxorna börjar, så att den här är inte lika lång. Den är inte kroppad liksom så att magen är ut, men den är bara lite kortare liksom i tröjan, så att ni vet det. Och byxan är lite lösare, medan den här som jag har på mig nu är lite tajtare liksom. Men det här är också så fint och så mysigt. Alltså, de här är så mjuka och jag ser så mycket fram emot när ni får hem de här, för att ni kommer bara, åh, jag vill aldrig ta av mig dem, för det är verkligen som man vill aldrig ta av sig dem. Det sista pyjamasetet är, vad ska vi säga, jag vill inte säga sexigt för att det känns så konstigt att prata om sex med er. Eller inte konstigt, men alltså, jag vet att vissa av er är lite yngre. Men jag skulle säga att det här är lite mer, det visar mer hud och är lite svalare, så kan vi säga. Ser ni att det är liksom blåa, ljusblåa blommor, men mellan blommorna så är det transparent tyg. Och det var därför som jag sa att den kan vara lite mer sexig eller lite mer sval, beroende på hur liksom, ja, hur man vill se det och hur man vill styla det. Nu i de här bilderna som jag visar er så har jag på mig en typ beige topp och en beige shorts typ under, för att jag tror att annars skulle YouTube ta ner den här videon. Men när jag har sovit i de här så har jag på mig en trosa under byxan, bara för att jag tycker att det är skönast. Men jag brukar inte ha på mig någon BH när jag sover, utan då har jag bara den här, så syns nipples. Och jag ser så mycket fram emot att skaffa en pojkvän, för då så ska jag dra fram den här och så ska vi göra barn. 349 kronor för det pyjamasetet också. Och det säljs då också så här tröja och byxa, och jag har den i storlek small. Och till den pyjamasen, hallå, hur fint passar den här? Min favorit morgonrock. Alltså, jag frågade er på Instagram, hallå, tycker ni att jag ska ta in de här liksom morgonrocken? Och ni bara, ja, ta in myskläder. Den här morgonrocken tillsammans med den här pyjamasen, yes please. Alltså, hallå, de här är så mysiga. Det här är världens bästa morgonrock. Och jag har testat många morgonrockar. Det finns ingenting som jag vill ändra på de här morgonrockarna. De är så mjuka och perfekt längd. Jag kan visa er nästa färg, för att de kommer i tre olika färger nämligen. Nästa färg är, vilken ska jag visa er? Okej, jag visar den här. Ljusrosa, alltså, jag älskar den här färgen också. Så det är den här färgen som jag har haft sedan tidigare. Ja, men jag älskar den.
Den här är så söt och så mysig. Och den slutar typ lite ovanför knät. Eller typ precis ovanför knät på mig som är 1,62. Och det är så lång som jag vill att en morgonrock ska vara. Och så har den en superstor luva. Den har liksom två fickor. Den här är så bra. De här är så mysiga. Ni kommer inte bli besvikna. De här kostar 399 kronor. Jag har dem också i small. Alltså ni kommer inte bli besvikna. Det finns ingenting man kan bli besviken på. Alltså fråga alla. Det här är världens bästa. Och den här sista färgen. Kommer ni ihåg att jag pratade häromdagen om att jag tror att jag är färgblind? Och ju mer jag tänker på det så är jag nog det. För att jag ser inte ifall den här är lila eller röd. Helt ärligt. Utan det får mina kollegor bestämma vad vi ska skriva på hemsidan. För att jag ser inte. Så här ser den ut, alltså färgen. Det här är nog min favorit just nu skulle jag säga. För att den känns julig oavsett ifall den är lila eller röd. Så känns den väldigt julig. Och en grej som, alltså ni som är proffs på morgonrockar som jag skulle säga att jag är. Vet hur jobbigt det är med morgonrockar som man bara knyter med det här bandet. För ni vet, morgonrockar kommer ju med det här bandet som man knyter runt midjan. Men om man bara har ett sånt så glider ju morgonrocken upp och man flashar allihopa. Och det kan vara kul, men det kan också vara tråkigt. Men det som är fördelen med de här morgonrockarna är att man också, alltså det sitter fast såna här band på insidan. Så att när man sätter på sig morgonrocken så först knyter man de banden på insidan utav morgonrocken. Sen så svepar man den andra om sig och knyter med det stora bandet runt så att man inte liksom riskerar att flasha överallt. Men det här är de olika myskläderna på Hooked On You. Och jag är så himla glad över de här för att jag älskar dem. Alltså jag lever i de här myskläderna. Det är det bästa beslutet jag har tagit när det kommer till Hooked On You. Det här är det mysigaste jag vet och sjukt bra julklappstips ifall ni frågar mig. Eller? Alltså jag älskar det här. Så idag så vill jag bara visa er de nya myskläderna. Jag hoppas att ni gillar dem också. Klicka in på hemsidan som är länkad här under så får ni se att det är så mysigt. Tack för att ni tittar idag. Hoppas att ni gillar det här. Tryck jättegärna tummen upp ifall ni gillar att vi har börjat tagit in lite kläder på Hooked On You. Puss och kram. Vi ses imorgon igen. Hej då. Hej då.